Hej på er! Alltså det här är så spontant och jag vet inte varför jag gör det här, för att det är 99% chans att jag kommer förstöra mitt utseende idag. Men vad gör man inte för YouTube? Klockan är 22, det är kväll. Jag hade kunnat se lite bättre ut. Fin såhär färgskillnad på mitt ansikte och hals. Mina ögon är röda och svullna. Tack för pollen, allergin. Uppskattar det jättemycket. Alltså, I'm not thriving. Men det spelar ingen roll, för att jag har haft den här idén. Men grejen var ju att Mirabelle snodde den innan jag hann göra det. Oj, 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 Mirabelle. Bella, why did you do this to me? Och det är ju när man ska göra så här fake fräknar med brun utan sol. Jag hade den här tanken innan henne, jag lovar. Och by the way, Ida sitter här. Jag behöver liksom lite ett, ni kanske tror ett mentalt stöd, men nej, det är lite så här att jag kan skylla på henne om det här går riktigt illa. Uh-huh. Ja, du är lite så här medbrottling typ. Uh-huh. Jag har ju sett det här och jag tycker det är skitkul med folk som gör så här fake fräknar med henne, och det går ju fel hela tiden. Så att jag fick ju idén då att varför inte göra det med brun utan sol. Och jag satt där liksom och planerade att jag skulle filma en sån video. Men sen så lägger Mirabelle Bella upp en sån video. Why? Det var min idé. Men nej, jag ska göra det här också. Det är inte bara du, utan det är jag också. Som sagt, jag kommer antagligen förstöra mitt ansikte. Men jag tänker att jag har ju faktiskt AK Spotless. Fatta vad bra det hade varit om vi gjorde ett samarbete i den här videon. Så att jag tänker att det är min räddning om det här går riktigt fel. Jag vet inte vilken jag ska ta dock, för den här brukar jag använda. Jag ska i alla fall ta en brunta sol. Och så har jag lite verktyg, typ så här hårnålar och så här penslar. Men de är helt böjda. De är typ non-existing. Det är mina verktyg, så ska jag göra liksom prickar. Och sen ska jag liksom ha det över natten. Vissa andra har ju typ så här haft så här, ja men 3-4 timmar. Nej, nej, nej. Jag ska gå all in. Jag ska sova med det. Minst 8 timmar. Varför gör jag det här? På mig i alla fall så är det så att brunta solen försvinner ju på ansiktet först. Just för att jag använder ju sminkborttagning. Jag använder rengöring, så att den försvinner ju. Så att är det så att det är för mörkt, så tänker jag att jag tar lite foundation. Så kanske det blir bra. Jag vet inte. Det här börjar ju bra. Det folk gör, det är att de gör för stora prickar, att det ser ut som fläckar. Folk har ju tagit typ såhär med tops, och det är för stort. Och det gäller att man inte tar för mycket produkt, för då blir det ju för mycket. Oh, you don't say. Skulle du kunna sova, men du kommer ju smeta ut allt. Jag ligger liksom så här. Jag fattar inte det. It's a talent of mine. Alltså Ida är ju sjuk såhär. Alltså hon lägger sig med huvudet på kudden. Hon vaknar på fotändan. Jag fattar inte hur vrider man sig. Alltså det är ju så sjukt. Man gör det såhär bara. Men ser du? Det blir ändå bra. Den här har ju förutom grön färg på sig. Men, den är helt böjd. Men, och. Vad har mamma supplyat mig med? Vart ska jag lägga någonstans? För jag tänker att jag lägger på näsan. Och så lite ut här. Jag vill inte ha ju hela ansiktet. Det tycker jag är finast. Nej men nu kör vi bara. Men vi börjar med den här då. Vänta på att du ska fejla. Ja men. Du ska börja den. Nej. Men nu funkar den. Den här funkar inte längre. Va? Ska jag köpa penseln då? Vill ta andra sidan. Varför funkar den inte längre? Jag är så rädd. Det kommer ju ingenting. Vi för något? Brunfärg. Nej men för verktyg. Men det funkar inte. De hade en tops tror jag. Nu är vi igång. Du får inte få en sån där streck på dem bara. Alltså jag har ju ändå lite fräknat, eller kanske bara typ finna. Jag och Karl, min pojkvän till er som inte vet, vi ska nu liksom inte ses på en månad. Och han såhär är i USA, har the time of his life, utan mig. I'm not bummed at all. Men då tänker jag att den här månaden ska jag liksom ta friheten. Och då är det här liksom det första steget. Det är första gången jag kan säga att tur att vi inte ses på en månad. För att om jag messar upp det här, då behöver vi inte anse det. Det är briljant. Så att nästa grej blir ju att, ja men, ska vi färga håret rosa? Ska vi göra det blått? Ut. Nej, det tror jag. Nej! Det gör inget. Varför inte? Nu, du får inte ta på mig några stora. Nu blir det jättestor! Har vi tops? Du måste spara lite plats. Det är sådana små också. Ja just det, men jag tänkte att det här var de små. Va? Det här är ju de små. Men den funkar ju inte. Nej men det här funkar också, den här är ju också jättesmå. Ser du där, kolla. Åh, de är timmy tiny. Men du kan ju inte ha halva kinden stora och halva. Vad ska jag göra, måste jag göra större här ju.
Åh, panikens morsa. Panikens förfäder för 17. Nej, nu blir det ett streck där i den. Bort. Men du får hjälpa mig. Det, jag vill inte stå jag som har redan. Ansvarig. Här, nu har jag fått in knycken. Kolla på det här. Mycket bättre. Oj, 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 se. Oj, jag sträckte. Anlita mig sen. Men det var så små. Titta! Alltså, om det här går vägen. Oj, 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 vad ska starta en studio då? Ja. Miss Elizabeths fake-fräknar. Franks fake-fräknas. Vilken slogan. Alltså, ni som inte fattar, Ida kallar mig för Frank. Men får sprida ut dem lite, nu har de en hel. Du måste ta mer under ögonen. Men det är så här, solglasögon bränna. Ja! Oj, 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 det ska vi inte ha. Så roligt ska vi inte ha det. Har man under ögonen? Googla. Det är så för sent, men okej. Okay. Thomas Ekelius har ju lagt upp en video hur man gör äkta fake-fräknar. Kolla, hans blev ju bra. Vi borde ha bjudit hit honom så kan han göra på mig. Men han kanske har gjort det med typ såhär en ögonmuspenna eller någonting. Så som man brukar göra typ. Paniken. Du kan ju förstärka dina egna... Just det kan man göra. Här har jag en going. Precis bredvid. Idiot. Så himla dåligt. Ja, vart har jag grejer? Här har du. Men det är så här, man vet inte vad som är vad. Vad har varit en finne? Vad är en fräk? Nej, en fräk. Säger man en fräk eller flera fräknar? En fräknar. Men du skulle inte ha så mycket där ju. Alltså, kolla på den här goingen här. Den är rejäl. Där har hon en för detta finne. Vilket du är fräken. Det är ingen finne, det är en fräken. Du har inte sett något annat. Men nu har jag på riktigt över hela ansiktet. Jag vill inte ha i hela ansiktet. Jag vill inte ha i hela ansiktet. Varför gjorde du inte det här på mig? Men vad är det jag sa att du skulle ha mycket? Men jag försökte! Lite utspritt. Och inte parad heller. Jag känner inte att den här stöttningen är så bra. Här har vi alla fräknar på plats. Nu ska jag helt enkelt ta och sova med det här. Och sen så kommer vi höras imorgon. Okej. Okay. Peace out. Nej. God morgon. Alltså, jag har haft på det här i 11 timmar. Det här kommer aldrig gå bort. Alltså, om det här inte går vägen, då skiljer jag på Carl. Ja, alltså det är ändå hans fel att jag behöver roa mig på det här sättet liksom. Jag ska ta en sån här wipe. Mamma, ser det här ut som fräknar eller ser det ut som smuts? Det ser ut som om du har fått mässlingen, tycker jag. Du ser sjuk ut. Nej, det är verkligen mässlingen. Eller det kanske något allergiskt anfall. Men alltså, allergitablett. Det var ju ett bra utlåtande. Mässling, allergiattack, inte fräknar. Ja, ja. Och lägga lite foundation. Jag vet inte varför. Men kolla nu, för nu la jag lite foundation över. Ser det ut som fräknar nu? Det ser ju inte bedrövligt ut. Jag menar, du kan gott gå ut med. Men... Peppa mig nu! Jag hade hellre sett inte riktiga. Jag har ju inga riktiga! Det är så att du måste hålla dig inne i 5 dagar. Nej, hade inte spelat roll. Det gör jag ändå. Så det är lugnt. Jag tar lite ögonbrynspenna. Nej, men nu kanske jag har någonting på gång. Och du gör, nu får jag, I feel confident igen. Nu du mamma. Nu får du kolla, för nu har jag lagt på lite med ögonbrynspenna, lite mörkare, kom här. Jo, men det är sött, men jag tycker inte om dem på hakan. Om man har dem året runt så sitter de gärna över hela kroppen. Men om man bara får dem av solen. Det var Ida som prackade på hela ansiktet på mig. Jag vill inte ha i hela ansiktet. Det tycker jag är finast. Jag får ändå lite mässlingkänsla. Jag ger upp nu! Oh. Det här var inte lyckat. Det var Ida som prackade på mig hela ansiktet. Jag sa i början, ah, men inte hela ansiktet. Och sen var det precis det blev. Och det var det som var mitt fall. Så jag kommer ju inte göra det igen. Alltså jag trivs väldigt bra utan fräknar. Det är inte så att jag känner att det är något som saknas så. Ni får gärna kommentera vad ni tycker. Men nu gäller det liksom att, ja, hur ska jag få bort det här? För jag ska filma en viktig video idag. Jag skulle ha tänkt igenom det här lite bättre. Vi börjar med att testa med sminkborttagning. Så ska vi se om det går bort något. Ja, men titta! Tack. Nej, men nu ser det på riktigt ut som ett allergi. Ja.
Det var inte min tanke med det här. Ak och spotless. Du är mitt enda hopp. Syns jag? Nej. Jag tror du är kvar. Oj, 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 har jag fått finna det här? Driver du eller? Vad för skit? Ja. Ja. Tack. Skrubbhandske. Så gott som borta. Bra. Nej, men då har vi testat det. Aldrig igen. Det här var ingen hit för mig. Men jag tyckte att det var väldigt, väldigt kul att göra den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ta och gilla och prenumerera. Klicka i klockan. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå.